Tjena allihopa, gott nytt år och välkomna till 2021s första avsnitt av Olofs schackskola. När vi spelar schack så är det oftast en bra idé att försöka få ett materiellt övertag, det vill säga att försöka vinna motståndarens pjäser. Det finns några olika trick som är bra att känna till för att göra det på. I det här avsnittet ska vi titta på fem olika trick som ofta används för att vinna material i schack. Om du lär dig de här tricken och använder dem när du spelar ett parti så kommer du att bli en svårslagen spelare. Häng med! I det här avsnittet kommer jag precis som tidigare att använda en del termer, schackspråk. Om du inte är riktigt bekant med schackspråket, med notationen och sådär, så gå gärna in på den här YouTube-kanalen och titta under playlists, spellistor. Då ser du alla tidigare avsnitt av schackskolan så att du kan titta på dem och hänga med bättre. Trick nummer 1. Gaffel. I den här ställningen kan vi förresten få ett diagram så att tittarna också kan se ställningen bra. Spasiba. I den här ställningen är det precis lika materiellt. Vit har ett torn, en dam och en springare samt fem bönder, precis som svart. Men det är vits drag och vit kan med att gå med springaren till C7 vinna direkt. Det är schack på kungen som måste flytta och när kungen gör det så kommer svart att förlora damen. Springare tar E6. Svart kan ju slå tillbaka, men så ser vi att svart har förlorat damen och bara fått en springare tillbaka. Vit har alltså vunnit 6 poäng. Det här tricket kallas för gaffel eller ibland för dubbelhot. När en pjäs hotar två samtidigt och bara en kan rädda sig. I just det här exemplet är det en springare som utför gaffeln, men alla pjäser kan faktiskt göra gaffel. Trick nummer 2. Avdragare. I den här ställningen är det också lika materiellt. Vit har två lätta pjäser, springare och löpare, två torn och dam samt 6 bönder, precis som svart har. Men det är vits drag och vit kan flytta löparen och slå bonden på H7 med schack på kungen. Det bästa svart kan göra är att slå tillbaka löparen. Då ser vi att löparen genom att flytta från den här rutan öppnade vägen för tornet som nu kan slå damen. Och svart har förlorat en dam och en bonde och bara fått tillbaka en löpare. Så svart har med andra ord förlorat 7 poäng. Det här är alltså en avdragare. När löparen flyttar från den här rutan så öppnas vägen för tornet som hotar damen. Vi har tittat på avdragare förut i schackskolan i avsnittet om öppningsfällor där vi tittade på den ryska damen där det förekommer en avdragare. Gå gärna tillbaka och titta på det. Trick nummer 3. Bindning. Här har vi en slutspelsställning där det bara är ett fåtal pjäser kvar på brädet. Vi tar ett torn och en lätt pjäs, precis som svart, och det är en löpare mot en springare. Men svart har faktiskt en bonde mer, 4 bönder mot vits 3 bönder. Det skulle kanske vara så att svart kan vinna genom att få ner en bonde till sista raden och bli dam. Men det är vits drag och vit kan gå med tornet till C7. Springaren får nu inte flytta eftersom kungen då kommer i schack. Och enligt reglerna i schack så får man inte ställa sin kung så att han är hotad. Vit kommer alltså att vinna den här springaren, 3 poäng. Och svart kan inte göra någonting för att rädda den tyvärr. Båda de här rutorna som tornet skulle kunna gå till är ju kontrollerade av löparen. Så det här är alltså en bindning när man binder en pjäs så att den inte kan flytta för att kungen eller en mer värdefull pjäs står bakom. Det kallas ibland också för spik, att springaren är spikad. Men just nu nöjer vi oss med att lära oss ordet bindning. Trick nummer 4. Instängning. Nu tittar vi istället på vad som kan hända i öppningen om man inte är försiktig. Vit öppnar, som vi har sett förut, med att gå med bonden till E4. Det är ett bra öppningsdrag. Svart svarar här med C5, det som kallas för sicilianskt försvar. Vit spelar springare F3, D6 från svart och nu löpare B5 schack.
Svart måste försvara sig mot schacken och spelar springare D7, ställer emellan. Vit fortsätter med att rokera och så går svart med bonden till A6 och hotar den här löparen som måste flytta till en annan ruta. Ett stort misstag nu skulle vara om vit går till den här rutan, löpare A4. Då spelar svart fram nästa bonde, B5, och den bonden är ju garderad av sin kompis på A6. Löparen måste backa till B3, då kommer nästa bonde fram C4. Så har de här tre bönderna tillsammans lyckats att fånga, stänga in vits löpare. Det bästa vit kan göra är att slå bonden, löpare tar C4. Men då slår ju svart tillbaka med den här bonden. Så har svart vunnit en pjäs, en löpare, för bara en bonde, alltså 2 poäng. Se upp så att du inte stänger in dina pjäser. Trick nummer 5. Överlastning. Den här ställningen är lite mer komplicerad än de som vi har tittat på tidigare. Om vi räknar pjäser ser vi att precis som tidigare är det helt lika materiellt. Svart har en löpare och vit har en springare och de är ju lika mycket värda. Men vit har ett ganska så starkt angrepp igång mot svarts kung. Vi ser att både damen och tornet på G1 är inriktade mot den här bonden på G6. Den enda bonde som svarts kung just nu har som sitt skydd. Men svarts dam garderar ju också G6. Så vit börjar istället med att slå löparen. Torn tar E7 schack. Nu ser vi varför det här tricket kallas för överlastning. Därför att svarts dam kan inte både fortsätta gardera G6 och samtidigt hålla koll på tornet. Hon är helt enkelt överlastad. Men om svart inte tar tornet så förlorar ju svart damen. Så dam tar E7. Då har försvaret av G6 försvunnit. Och vit kommer in med damen. Dam tar G6 schack. Kungen har bara 2 rutor att välja på. H8 eller F8. Oavsett vilken ruta kungen går till så följer dam G8 schack matt. Det var alltså överlastning. Då har vi tittat på 5 olika trick för att vinna material. Gaffel, avdragare, bindning, instängning och överlastning. Kom ihåg förkortningen Gabiö. För att bli duktig på de här tricken och framförallt att utnyttja dem när man får tillfälle när man spelar ett riktigt parti, då är det en bra idé att lösa uppgifter. Man kan göra övningar som är baserade på att man ska känna igen något av de här tricken. Ett material som jag kan tipsa om är stegmetoden. Lär dig schack steg 1, 2 och 3. Som från början är framtaget av holländska schacktränare och har översatts till svenska av Joel Sjöstrand och Fredrik Ljungheimer som är ungdomstränare i schackklubben Trojanska hästen här i Stockholm. Jag kan också tipsa om bokserien Winning Chess Puzzles for Kids som är av en kanadensisk schacktränare, Jeff Coakley. Båda de här materialen och några andra har jag själv använt mig av när jag tränar ungdomarna i min klubb, Kristallen. De finns att beställa på nätet. Och det finns också förstås mycket material online, till exempel på Sveriges schackförbunds hemsida, schack.se. Och på de flesta schacksajter på nätet så finns det träningslägen där man kan gå in och träna kombinationer av olika slag. Det finns många olika, men jag nöjer mig med att tipsa om lichess.org som min egen schackklubb använder sig av när vi spelar online. Och den tipsar jag gärna om gratis, för den hemsidan är gratis och väldigt lättanvänd. Ta hand om er så länge, så ses vi snart igen.